belong to you. Hälsamos verk till video. Idag senast vi har 2 tomma platser i vårt lag. Vi kommer att skaffa en ikon och en riktigt nice SPC. Det ska vi fixa i dagens video. Sen ska vi även spela en match, testa nya laget, prata lite om laget och så. Men vi börjar med att köpa ikonen, snacka om laget, fixa SPC:n, sen kör vi matchen. Så nu kör vi igång med dagens video. I min förra video frågade jag vilken ikon jag skulle köpa. De flesta sa Haji. Så jag söker upp här på Footbin vad Haji exakt kostar. För jag vill veta. Hans baby kostar 255 och hans middle kostar 370. Just nu har vi 300, nästan 300 000. Vilket gör att vi kommer köpa hans baby. Och sen kommer jag exakt ha råd med en annan anfallare. Sen lite senare kommer nog köpa Hängminsson. Kanske en Babu mot Goretzka. Och även typ redan Lodi Future Star här. Det är lite andra upgrades. Men jag tänker inte spoila anfallen än. Jag tror inte att det står i titeln. För det är lite så här hidden gem. Eller inte hidden gem är inte. Men han är liksom inte den kändaste. Jag tänker att vi går in och köper Haji direkt. Det är väl lika bra. Jean Jesus har även blivit uppgraderad till 86. För de gick vidare, så det är ganska nice. Här har vi en, vänta, vi går in och kollar på Max direkt köp. Men vi har den billigaste. Innan vi köper Haji kan vi kolla på hans stats. Han har medellåg, det är väl det sämsta med honom. Han är 72, vänsterfotad som jag. Första forstad bra. Bra pace, bra skott, bra passning, bra dribblingar. Uthålligheten och spänsten är väl lite så där. Jag tycker det är bra, det är reaktionerna och avsluten som inte är de bästa. Men samtidigt så avslutar man inte jättemycket med en cam. Alltså avslut eller vad man säger. Han går inte så nära mål. Men så, eller han kanske gör det, jag vet inte. 250k ungefär så har vi för Haji. Vi kollar 230, vi går uppåt här. 251, här har vi han som center forward. Ska se om det finns billigare. 250 000, jag tror vi kommer att ta och köpa han. Jajamän, det kommer vi om han finns kvar. Han är center forward, han har en hunter. Hunter kan vi behålla, vi köper han. Där har vi Haji in i laget, det är bra kort. Vi har nu 3 stycken ikoner. Wright var lite sådär, så jag känner att Haji var en bra spelare. Nu kan vi ha så här. Nu vi lägger in Vardy. Bara tillfälligt, nej det gör vi inte alls det. Varför är det 99 kemi? Vi får fixa det. Vi gör Haji till en cam också. Sen har han hunter på sig. Det är bra, och laget ser bra ut. Alla har full kemi, förutom då Goretzka och Davis. Och Goretzka kommer ju få lojalitet sen. Men nu ska jag gå in och visa vilken anfallare det vi kommer köpa. Jag har bara 44 000 kvar. Men det är han här, Gary, McKay, Steven. Jag vet inte om vi kommer spela med han. Men jag kommer att ta och göra. Jag har förberett allt detta. Det här är laget vi kommer köpa. Kommer kosta den 20 000 tror jag. Så kommer vara lite coins kvar. Men han är så här fett nice egentligen. 5 star, 3 star. Eller alltså 5 star skills är bara sjukt. Sen har han liksom otrolig pace. Bra skott, kolla anfallspositionen, avsluten och skottkraften. Sen är väl volleyskotten och straffar inte de bästa. Ändå helt okej passningar, han har bra blick, bra inlägg, bra kortpass, bra skruv. Rörligheten är jättebra, balansen är magisk, bollkontrollen är också bra. Reaktionerna är lite så där. Nickprecisionen är inte jättebra, spänsten är helt okej. Eller spänsten är ganska bra, uthålligheten är helt okej. Så, inte den mest fysiska anfallaren, en lite kortare anfallare som inte är så bra på att nicka. Mer en snabb anfallare som har bra avslut. Så jag tror det kan bli riktigt nice att ha så tillfälligt innan vi köper till exempel Hängminsson eller en annan lirare. Men vi börjar med han här. Sen får vi se om vi skaffar någon annan. Men det är ett kul kort. Sen är Rooney och många andra har kommit. Men jag tar och köper alla de här spelarna, så kommer vi tillbaka och lämnar in Gary, McKay, Steven. Nu ska vi köpa Borja Iglesias som spelare. Det har gått några minuter nu. Det är ganska tråkigt att bara sitta och köpa spelare. Därför valde jag att klippa liksom. Att inte ta med någonting av det. För det är inte underhållande att se på mig köpa spelare. Där har vi alla. Vi lämnar in den här. Vi ska se snabbt hur mycket coins var innan vi lämnar in. Vi har 22 000. Så runt 20 000 kostar den. Vilket är helt okej med. Det spelar ingen roll. Den där coinsen kommer komma tillbaka någon gång. Det är lugnt. McKay, Steven ser lite nice. Jag vet inte om andra YouTube-spelare har gjort den. Jag tror de flesta har gjort den. För det är ett kul kort. Jag vet inte, vad är det för slags kort? Det är shapeshifters tror jag. Undrar vilken position han har vanliga. Alltså vad hans vanliga kort har för något. Vi ska komma ut nu, det är mitt första shapeshifters kort. Men undrar vilken position hans vanliga kort är. Det kommer antagligen inte vara mittback. Eftersom han har väldigt dåligt försvar och så. Tror han är center mitt eller höger mitt kanske. Jag vet inte, kanske ytter eller mittfältare. Men McKay, Steven, riktigt nice. Nu ska vi mata in i laget. Kolla vilken vanlig position han har. Och sen hoppa in i match. Okej, innan vi lägger in McKay, Steven och fixar med bänken och så. Så vill jag bara se vad han har för annan. Vilken position han har, hur stavas det nu? McKay, här, vad chansar vi på? Jag tror han är, höger mitt. Då är vi, jag var ändå ganska rätt där. Vi lägger in McKay, Steven, så där. Vi ska lägga till alla på bänken, fixa med den. Kanske någon reserv, sen ska vi göra våra custom tactics. Sen ska vi hoppa in i en match. 183 är vårt lag, vi ser vi har vår bänk med Smalling, Orosic, Vardy. Skriv om ni vill ändra den. För jag vill inte lägga pengar på min bänk i nuläget.
alla har sådär. Då ska vi fixa vår taktik istället. Eller jag tror inte det är något vi ska fixa. Jag ska bara se att det är de vi ska. Vi kommer faktiskt, jo, vi kommer ju ändra formation helt nu. Eller nu behöver vi ju inte det. Jo, bara visste vad dum jag. Vi behöver ändra den till 4-2-3-1. Tror jag den heter. 4, vart har vi den då? 4, hallå. Här har vi 4-2-3-1. Vi kommer köpa Balotelli som anfaller. McKay, Steven ute till höger. Och sen Hazard. Så tänker jag att vi kör. Det blir väl, ja men det blir bra säger vi. McKay, Steven får ut till höger idag. Sen kanske vi ändrar på honom. Till en annan match känns det typ som anfaller. Vi får se hur det blir med det. Men laget ser bra ut. Skulle kunna göra Balotelli center mitt av det kortet. Annars skiter vi i det. Och nu hoppar vi in i en match. Oh, Ødegaard 87 som striker. Det är nice, han byter nog en game. Rijkaard, Rivaldo, Courtois. Backlinjen är väl inte den bästa. Men De Jong, ja, men det är ett kul lag, det är ett kul lag. Och så han, den Salford City tror loggan den där är. Den loggan är snygg. Och det där laget är nice att köpa karriärläge. Och ja, känner till karriärläge kommer komma. Ni får hålla ut, det kommer komma snart. Det kommer, ja. Förra videon, det var kul att många kommenterade. Nej, varför pass? Oh, mål. Vilken dålig reaktion. Vi gjorde mål, jag skulle skjuta. Och sen så klickade jag på, vad blir det, vi var i fyrkant. Och så blev det en, ja, Balotelli gör mål. Förlåt för att jag slog till bordet, jag hörs i mikrofonen väldigt mycket. Men, vi är 1-0. Det jag skulle säga var att, tack till er som skrev mycket tips på vad jag skulle göra med mitt lag. Tips på vad jag kan bli bättre på FIFA och sånt på min förra video. Jag uppskattar det jättemycket. Hoppas nu inte kommentarerna blir inaktiverade igen. Det är jättetråkigt när de blir det. Nu kommer Hazard där. Hazard kommer förbi. Kan vi spela in det på Balotelli? Ska han göra ett nickmål till? Nej! Bra Goretzka. Haji. Bra Davis. Pep, snyggt. Och Haji. Bra Haji. På Davis. Jag ser Hadji i mitten. Lägg ner på. Gå hela vägen. Åh, jajamän. Varmt härlig. Sätter dit 2-0. Otroligt snygg. Vi har väl bytt loggan. Ni ser den längst ner till vänster. Eller i mitten till vänster typ. Den här loggan med de små gulliga glasskuben eller vad det nu är för någonting. Den är fin. Den är fin. Bra Jesus. Bra Pep. Spela på Hadji. Lägg ut på, vi har inte haft bollen med McKay Steven än. Han har ju 5-star weak foot, eller 5-star skills. Det är ganska gött. Men du är snabbare, vi får köra ett pace-tävling med honom. Hallå, domaren? Han la sig. Här kommer McKay Steven, kan han komma förbi? McKay Steven kommer förbi. Vänd om, han är för snabb. Och skottet! Nej, vilket dåligt skott. Bra Hazard. Hadji kommer förbi skottet. Jajamän, va? Gick den in? Åh herregud, 3-0 på 20 minuter. Det hör inte till vanligheterna att det ska vara så här lätt för mig. Nej, ni pausar han. Ska ni lägga en rage quit? Eller jag är inte sur för det. Ja, alla lägger en rage quit. Vi hoppar in i en ny match för det här gick väldigt snabbt. Ja, jag vet inte vad jag tycker om den här första matchen. Eller, vi vann ju enkelt med 3-0. Det var inte den bästa motståndaren. Men McKay Steven, han levererar inte riktigt. Han kanske inte hör hemma ute till högerkanten. Men han får vara den nu. Nu glömde jag byta formation igen på Marcelo och David. Men skit i det. Nice lag. 190. Östersund. Mbappé, Neymar. Där är den här Nordi som jag vill träffa. Och men ett bra lag. Hade han Totti och Alexander Arnold? Det såg jag nu. Det är ett sjukt bra lag. Nu får vi se hur bra det går mot honom. Den förmodligen bättre motståndare. För förra var klappklass som jag ska vara helt ärlig. Lika klappklass som jag är. Ja. Bra Marcelo. Bra Hazard. Snyggt. Fort gå. Jag ser Hadji i mitten. Snyggt. Så ja. Balotelli gör 1-0. Vi leder med 1-0 vinst. Eller 1-0. Vi gör ett mål tidigt i den här matchen också. Det går bra nu. Vi har gjort 4 mål på 2 matcher. Och det har bara gått 40 minuter på våra matcher ungefär. Eller, nej, vad blir det? Jo, vi säger 40 minuter. Så det hör inte till vanligheten. Bra Balotelli. Hadji känns riktigt bra än så länge. Jag får spela lite med off-cam med honom för att avgöra om han är riktigt, riktigt bra. Men än så länge känns han bra. Men Chris Steven, jag vet inte, han känns lite så där. Eller jag tror han är bättre som anfallare. Så han hör inte riktigt hemma på kanten. Så det kan bli så att vi byter ut Balotelli bara för att testa med Chris Steven i andra halvlek eller någonting som anfallare. Och så drar vi in Ortiz på kanten typ. Jag tror vi kommer göra det för att testa honom liksom.
Det här är en betydligt bättre motståndare. Vi blir helt bortdribblade här. Nu, han har ju Suarez i mitten. Okej, Marcelo. Holk. Nej! Såg inte den passningen. Okej, andra in 1-0. Stryckte honom. Eller 1-1 säger jag. Mbappé 92 rated. Jag har inget att säga om det målet. Han spelar bort mig. Ja. Bra, Haji. Han är riktigt magisk. Alltså, tack för att ni sa tipsen till mig. Det är så här som hjälper mig också. Att det är bara kul att ni kan hjälpa till och påverka hur det kommer mitt lag. Oh, han hinner inte den löpningen. Men det är i alla fall, jag är tacksam för att ni håller på och skriver och hjälper mig med laget och allt sånt här. Vi lägger in den i mitten. Oh nej, jo, Haji, jajamän. 4-2-1, vad är det med Haji? Jag tror det är nummer, ja det var med Haji. Jorge Haji från Rumänien, otroligt fint. Nu är det snart första halvlek också. Så, kan vi hålla detta nu, andra halvlek, hade varit riktigt nice. Tror vi kommer ta och byta Balotelli som jag sa, för att köra där på anfallaren. Bara för att testa och se, göra en sån här utvärdering på honom typ. Ja, jag tror det blir nice. Davis kommer upp, överlappar. Skottet, eller mitten. Nej, det där, ja men vi får. Får vi frispark med oss, eller hörna? Hörna, för det var, vi hade ju med, oh, vad säger man, vi hade med bollar och så. Vi lägger in den här. Hörna är riktigt klappkast på. Nej men titta, vi fick i alla fall ett mål på skott på hörnan, eller nick på hörnan. Det är ju, det är andra gången i matchen faktiskt, eller det kanske var förra matchen. Jero. Bra brytning. Jero och Juan Jesus. Det där var klantigt. Men det jag skulle säga var att Jero och Juan Jesus är riktiga legender. Lite gudar i backlinjen. Kan han nicka? Han lilla. Vad heter han? Vad heter den vår anfallare? Vad heter han igen? På riktigt, vad heter han? Vi passar hans huset. Vad heter han? Där. McKay Steven. Just det. Där har vi han. Lägg ner på McKay. Steven. Steven kommer. Han är fett snabb. Lägg ut på Hazard. Vilken passning! Vilken passning! Kan McKay Steven få sitt första mål? Vi fortsätter kubba och McKay Steven skjuter! Vi gör mål med McKay Steven. Otroligt nice. Han gör sitt första mål för klubben. Nummer 9, Gary McKay Steven. Yes! Och punktmarkerar Mbappé så kan det gå bra. Du skojar! Ja. Ja, grattis Iniesta. Tack så mycket. Nu har vi chansen med Orsic här. Får vi blicka fram, tänka positivt. Oh, han kommer förbi. Orsic, kung är du. Kom igen. Lägg in den i mitten. Nej, vad dåligt. Rätt i fannen på tvärstegen. Det var inte tanken. McKay Steven. Åh, oh, han kommer. McKay Steven. McKay, kom igen. Kom igen. Skottet då. Nej, du skämtar. Du skämtar. Den var ju tajmad, den var ju perfekt. Stolpen, ja men 3-3 ändå. 3, det är 6 mål. Vi målskillnad plus 3 av våra matcher i dagens avsnitt. Det var ändå helt okej. McKay Steven fick en 8,9 i alla fall. Men, och Hazard, han var ju bland 2 mål. Nej, 1-0 mål, men 2 assist. Fin kille. Men, det här var allt för dagens video. Så, glöm inte att prenumerera och likea. Ses i nästa video, ha det jättebra. Hej då.